Vargkantflora av Astrid Skar. Genom text och bilder presenterar boka vilda blomster och planter som också langs norsk vägar, både på fjället, langs kysten och i inlandet. Den beskriver blomstens utseende, näringsbehov, blomstringstid och utbredelse, fortäller vad plantenavnet betyder och vad planten traditionellt har varit brukt till. För att läsa mer om boken, klick linken under.